Nej, den ska vara tvärtom. Vänta, det går till detta. Var det 6 miljoner ska tänka sig? Det lämpar för att det går runt. Den jag håller på nu, den här blir väl... Det var mitt ljus. Något riktat ljus. Nej, för fan, det räcker med det här som är här. Ja, efter Edelman konstnärens egna intentioner i det hela. En vernissage, då är det vernissage. Nu förnissar han bilderna dagen innan. Det var häftigt med blå färg och grönt och gult. Ja, ihop, lite svenskt. Nej, när Brandjörn var uppe och hämtade den där bruna, han kom ju på, vet du, att han... När han kom ner här, va? Så vi hade snackat om att vi skulle låna det där. Ja. Och då hade han kommit hit och då sa alla, så han är ju riktig estet, alltså. Så han sa, nej fan, det går inte, det är för mycket blått, va? Så då bilade han upp bara. Åkte direkt upp och hämtade den. Hämtade den där. Och då så skulle jag precis på kvällen där, var i onsdagskväll. Ja. Då skulle jag precis börja med snöret här, va? Mm. Och då sa jag till Brandjörn att nu får du ingen kaffe, för det har inte jag tid med. Nu ska jag måla snöra här en annan. Jag har inte tid. Det är ojämn och sådär nu, va? Men alltid kommer det mycket jämnare och finare. Va? Vad använder du för färger? Det där? Ja. Det är oljefärger. Det är olja. Vanliga bänker som man har. Ja. Ah, det doftar. Målar du hela tiden? Ja. Sen bor man en bit utanför stan så slipper man få massa folk som kommer och ska bara snacka, kollegor som ska bara snacka och dra ut upp på krogen och sånt där. Ja, det är nyttja tiden med. Nej, precis, så att man inte ser. Nej, vi får inte täcka hålet. Utan... Nej, jag förstår. Ja. Gör två då i så fall. En där och en där. Huvudsaken är att du inte täcker hålet. Och då, det där ska vi, förlåt mig, bara så kommer ihåg. Det ska gärna hänga lite lågt så att man ser. Ja, visst. Under den där perioden, alltså. Jag gjorde... De där McLaren-bilarna hade gjort cirisvettpapper, vodka, då, men nu är det mer åt blå hållet, va? Ja, verkligen. Det är lite omedvetet, det är ingenting som man liksom tänker på, utan jag vet att jag gillar det här rosa pappret jävligt mycket då. I och med att du frågar så måste jag komma till, vet du vad jag brukar säga? Gillar du rosa dambyxor? Det var ju rosa för. Ja, det var rosa. De här med, du vet, med gummiband och benarna. Ja, de där jag liksom. Jag vet fan. Jo, du vet, vi ska se.
Okej. Jaha, gott folk. Många har vi samlats. Och det känns för mig oerhört skönt. Även Inga-Lill. Vad har vi den gamla? Hon ska vara med här framme. Inga-Lill. Den unga kommer här. Det är den gamla. Yrjön kommer framme med. Ja. Nästan 30 år inom den här verksamheten. Så vet ni, då har det hänt oerhört mycket. Det här ögonblicket för mig är väldigt speciellt. Och det beror på att vi har fått en människa som lurar alla som ser på konst. Han heter Yrjö Edelman. Finessen med hans sätt att måla, det kommer han själv att berätta om. Inga-Lill, jag är oerhört stolta över att få hit Yrjö. Tack vare, ja, jag anser, så jag skryta med det. Då behöver jag inte säga mer, så stor är han faktiskt. Men få ihop en sån här utställning med så många bilder och vad jag tycker är oerhört intressant, pedagogiskt, gå tillbaka retrospektiv och se hur Yrjö faktiskt har byggt upp sitt sätt att skapa bilder. Därför när ni kommer längst ner så är det bilder från 1973. En period som går i 5 år fram till 78. Då han först gjorde den här vackra kvinnan med röd kjol och lite grejer. Sen kom molnet och alltihop. Det går jag inte in på. Han är oerhört mycket bättre än mig att förklara. Men jag tackar för att ni har kommit hit. Jag tackar Yrjö. Och den här vackra hustrun han har. Det är alltid någon hustru bakom. Och jag har min gamla där. Så då förstår ni hur det funkar alltihop i det här sammanhanget. Så funkar det. Jag överlämnar micken till Yrjö själv här. Vad ska jag trycka in någonstans? Nej, det är klart. Bara prata. Ja. Jo, Brandjohan, så att, du kan väl säga någonting också. Då säger jag till Brandjohan att jag är ju målare, jag är ju talare va. Men... ja, redan Goethe sa ju, bild är künstler, det är det nicht. Men om jag ska vara Goethe lite olydig så ska jag försöka säga någonting i alla fall om mitt måleri då. Det är riktigt, jag började måla 73 och det är en av de första målningarna är den där La Robe Rose, de här röda klänningen där nere. Hörs det förresten? Jag hör inte. Ja, i alla fall så målade jag på det där viset x antal år. Jag kände där hela tiden att det här är nog inte min grej. I den vevan så får jag till New York och så fick jag se då att man hade börjat med en väldigt realistisk måleri och jag var ju nästan framme vid det här realistiska måleriet. Och jag fortsatte den stilen, men jag tänkte att jag måste hitta någon, komma fram till någon egen tanke och idé va. Och så vid ett tillfälle så skulle jag måla utsikten från min dåvarande ateljé då, som var en strandäng. Och så var det bara ett enda mål på himlen där. Då tänkte jag, gör ett artificiellt mål. Alltså inte det riktiga målet. Och där låg det en bit skrynkligt papper där vid ateljébordet där. Och det var redan skrynklig. Så jag gjorde det till en liten form. Som barn gör så här lite naivt som ett mål ska se ut. Och så tänkte jag, det här var ju spännande för att jag har inte medvetet åstadkommit de här veckan. Och även om jag vet, om man tar ett papper och skrynklar ihop det så kan inte man styra hur veckan är kommit till. Va? Utan det optimerat i så fall tycker jag att det här är intressant att måla av eller inte. Men där blev jag såld på pappret. Då. Och sen har jag utvecklat det där genom åren. I början så var det mest brunt omslagspapper och sådär. Och så småningom kom det kolorerade pappret in. Och där kan jag berätta en anekdot förresten angående när jag bestämde mig för att börja med kolorerat papper. Och så har det inte saknat. Allt mitt konstnärsnamn material handlade jag på dåvarande Beckers i Stockholm. Så där visste de vem jag var. Men inte på något som heter Robert Matton som ligger på Birgasgatan där. Där är mest reklamtecknare som handlar. Men de har mycket kolorerat papper va. Så gick jag dit. Så var det en tjej som exploderade med sig och sa, kan jag få se på det där rosa pappret där? Och på den tiden så gjorde jag bilder där den rivna kanten var viktig. Och så skulle jag klara upp det sen. Ja, så fick jag ett rosa papper. Så rivna kanten. Och så skulle jag klä ihop den och så tittade jag i ljuset. Ah, jag ser på det här turkosa.
Och så rev jag den där och så skruklade jag ihop den och så tittade jag på ljuset så här. Ja, det där ljusblå då. Ja, och så höll jag på så här. Så när jag hade rivit sönder i 7-8 ark så sa han: ja, du förstår, de här kostar ju 7 kronor styck, va? Så du får ju betala dem här. Så. Ja, det är klart, så jag. Och då tänkte jag, om jag ska handla kolorerat papper här så blir det naturligtvis en, kanske en 50 arka varje, va? Så men jag var osäker på det där. Så jag tänkte, jag återkommer. Och så sa till henne, jag betalar det här nu med momsen uträkning om jag får ett kvitto, va? Och jag kan ju tänka mig henne, när jag gick ut därifrån så sa så här, till sina kollegor: kom, får ni se, han som går där borta, han har rivit sönder allt det där, så han har fått ett kvitto med momsen uträknat. Och sen i den vevan så var på min andra utställning i USA då, så var i Washington, och då var det en, då var det en tjej som heter Vivica Fogel som jobbade för Veckojournalen då, och då ville jag göra ett jobb på mig, så berättade den här händelsen och sa: vi gör om det här i en konstnärsaffär här i Washington, va? Det fotograf och allting. Ja, och så blev jag servad av en äldre dam. Så kan jag se det light blue paper där. Och så fick jag den, så rev jag sönder den. Och en äldre dam så där med sån här arbetsrock på sig. Och så efter ett tag så säger hon: sir, I hope you understand that you have to pay for all this paper you have damaged here. Of course, yeah, but you know, this is my kind of art. Oh yes, I understand. så det finns ju mycket konst i USA. Folk kommer in i affärer och river sönder papper, så det är konsten. Ja, jag hoppas att ni tittar på min utställning här nu som är retrospektiv, som sagt, med mina gamla målningar där nere. Och de senaste här, de här är faktiskt gjorda alla i år, utan de här två som är hitlånade. Och jag tänkte jag ska avsluta med en liten historia som handlar om konsten. Det var så här att det var en konstnär som sa till en Goen: ja, du, det har tagit mig 20 år att förstå att jag saknar faktiskt talang. Ja, så säger kompisen då: tänker du lägga av nu då? Nej, nu är det för sent, för jag är redan berömd. Tack för mig. Jag tackar dig, Uje, väldigt mycket. Så är det på detta viset under de här 30 åren jag jobbat ihop med de gamla männen som Evert Lundqvist och Peter Dahl. Ja, han är inte så gammal kanske, men Torsten Bergman och Gallio. De är oerhört seriösa. De behöver inte, precis vad han sa i anekdoten här, de behöver inte visa sig. De gör det när de målar. Tack ska du ha, Jörg. Oerhört tack. Sen får ni gå runt och snacka och titta. Och han är oerhört vänlig och presentativ, så bara dyk på honom hela tiden. Tack så mycket för att ni kom in. Och sen har vi lite juice och lite, ja, för ni stannar ju en bra stund där, det fattar jag. Tack så mycket. Thank you.